stämmor. Vi är värdelös på stämmor. Ja, alltså det kan vi alla skriva under på. Vi har sjungit i kör i gymnasiet. Ja. Vi var sämst i kören. Men vi hördes mest. Jag minns bara det här hur vi hade en understanding alla vi att det var väldigt låg volym på den här kören. Ingen sjöng ut. Vi var bra på stämmor men vi kunde i alla fall sjunga ut. Så vi höjde volymen men vi sänkte kvaliteten. Vi använder ju dialekten som en krydda har vi alltid tänkt och som för att vi uttrycker oss bäst på det och man ska inte skratta åt en dialekt och är aldrig tanken. Man ska kunna förmedla och höja någonting annat med dialekten. Ring och rösta på oss! Vad kan man? Jag ger inte det här programmet. Jag är bra i Japan. Axel tar proffjazz. Ja. Jakob. Det känns inte som att det kommer vara så mycket... Det är väl lite en firmafest det här. Skriver hon så mycket låtar. Fyllde 50. Gillar tennis. Håller på med, vad heter det, drar en mikro. Fisken Gunnar simmade till Japan 1, 2, 3. Där strandade han på en sandig strand. Lite hjälp om jag får be. Men tiden den förflöt och Gunnar bara skrek. Hur fiskar skriker vet jag ej, för hans röst den var så vek. I grevens tid kom en gammal man som såg hur Gunnar led. Han tog hans hand vid horisontens rand. Vill du leva så kom med. Men mannen bara ljög, för innan Gunnar visste ordet av befann han sig på ett sushifat. Fy fan vad livet sög. Han serverar Gunnar på ett silverfat. Där satt en kvinna med 2 pinnar. Han skulle nu bli mat. Men kvinnan bara ler, för hon har blivit mätt. Av Gunnar finns nu bara ben, för han var huvud. Fisken Gunnar var ju den första låt som vi skrev. Jag och Axel som skrev den. Och är väldigt inspirerad av Cornelis Vreeswijk. Och Björn Rosenström. Ja. Och vi valde ju att framföra den som vi gjorde på vår första spelning. Vi hade bara en mikrofon, det var inte bara nästan unplugged, det var så gott som unplugged. Alltså, vi hade ingen mikrofon på gitarren, ingenting. Så vi ville återskapa den grejen. Mm. Och han är konstig, han är ju lite på rikssvensk också. Och det är liksom, varför? Det var bara att vi visste hur man skriver på dialekten. Kai är ju vi som, och vi tycker är kul. Mm. En humorgrupp är det ju nog. Det är liksom humor på alla plattformar och så är det vi. En gammal ungkar ifrån byn satte hem med mam. Ej spänd fastän han var 37.
Man la på en fin kostymin och när borsta bort allt damm och sa hur du kar, nu ska du skaffa en fru. Så han sest på bussin och fick plunton var med. Han sest längst bak där ingen annan satt. Men då kom nervositeten, då en närma sig. På en skylt så stod ett tangomark i natt. Sittoli tango ta se var finnan överallt och dem sjung tango ta sig igen. Dem dansa och var gärden på ett mycket märkligt sätt. Han tyckte det var förfärligt så han gråt en liten skvätt. Ja, det var en tung dag för Bo Harald. Men han tänkte att då han hade vågat förändra till Seinäjoki över Finngränsen så måste han ju i alla fall bjuda upp en flickor. Och hörni, då gick det så det. Ja, Bo Harald han skärpt till sig, bestämt sig för till dans. Men han ångrar sig och ställt sig i ett hörn. Oj herregud, han kände sig vilsen. Han hade ju inte en chans till uppfylla mammos desperata bön. Han tyckte han hade ett charm innan han och så får han hem. Ja, nu fick det vara bra. Men så tog innan i armen och drog innan igen. Det var en fet han finsk och hon sa: Haluatko tanssia, som kolluvan satana, och he var tango taas igen. Hon drog långs golvi och han flög hit och dit. Oj, usch, hon lukta olvi, ja usch, hon lukta sprit. Dem dansa utan ordning, dem dansa tangolänk. Och i morgonljuset gick han hem åt. Men då han vakna upp på morgonen var den två ut i hans säng. Morgon med och Ritva huxa åt. Sittoli tango tas, rata finska, nuna svensk. Och he var tango tas igen. Oj, vilka hen och pojka, hon var helt i extas. Så drog hon av sig krenen och jag var tango tas. Tango tas, sa Gollovan satana, och he var tango tas igen. Så finnarna på dansen, hör ni då är rätt kalas. Då drar den fram knivan och sjunga tango tas. Ja, då drar den fram pokon och ropar tango tas. Alltså direkt man börjar tänka på det som ett koncept eller som att det här ska funka för alla. Så då tycker jag att jag tycker egentligen inte alls om ordet målgrupp. Att det känns som att vi vill bara liksom göra det som vi tycker är kul och så får det så många som möjligt ta till sig det, antar jag. Eller liksom, jag hoppas det. Först trodde vi att dialekten skulle begränsa oss som mycket mer än vad han gör. Men det blev ju som, eller dialekten blev ju det som egentligen tog oss ut och framåt. Och jag tycker det är fascinerande hur bra det har funkat i hela Svenskfinland. Vi har varit runt med turné 2 gånger runt princip hela Svenskfinland och det har funkat. Folk har skrattat på samma ställen med samma timing nästan alltid. Ja, med lite fördröjning. Ja. Como la vida Azores, como la salsa. Vi
Arlanda flygplats står vårt par. Var söder vi nu ska förtälja. De står där nervösa med en väska var och undrar vilken gate de ska välja. Framme i Spania vill Birgit bli brun och ställer sig genast i solen. Men med skyddsfaktor 50 är Göran immun när det ligger där och steker vid poolen. Då kommer en renrakad muskulös kar med sixpack och vind i sitt hår. När han ställt sig nära och spänt allt han hör, Birgit en komplimang får. Oh, señorita, comprende eso. Una cerveza, Cosa. quizás la grande, quizás por favor. Es como la vida se da. Ja, Birgit får blickar hon aldrig förfått. Hon reser sig upp och går med. Fast hon ej ett ynka ord har förstått, suktar hon nu efter mer. Han tar hennes hand och de springer iväg till baren som finns där intill. En eldig flamenco, hon följer hans steg och tiden står alldeles still. Och Göran han märker att stolen är tom, men hon kommer nog säkert tillbaka. Han köper en öl för att fukta sin gom, medan Pablo förför Görans maka. Oh, señorita, comprende eso. Una cerveza, Cosa. quizás la grande, quizás por favor. Es como la vida se da. Och vid poolbaren sitter Göran ännu kvar och tiden har sprungit iväg. Ty där har han suttit i snart 4 dagar och ångrat att han var så feg. Han borde ha sagt att han älskar sin fru och följt efter dem. Ja, Göran är ledsen, han gråter just nu när han utan Birgit far hem. Och vid havet där vandrar ett omakapar som lägger sig ner där på stranden. Och Pablo är naken och Birgit är bar när de älskar passionerat i sanden. Kom igen! Oh, señorita, comprende eso. Una cerveza, quizás la grande, quizás por favor. Es como la vida se da. Och vad gjorde Göran när han kom hem? Nej, se, han gav inte upp. Han började pumpa och träna igen och gick med i en spanska grupp. Och señorita comprende decima es como la vida. Ole! Ja, men det känns ju som att vi alltid har haft, att vi har tagit på oss för stora skor. Liksom. Att här har vi alltid tänkt att det blir roligare om vi försöker lite extra. Som var när vi gjorde YOLO så tänkte jag, men vi kör liksom, hur skulle ståpojkar göra? Och så gör vi så. Och Patsutana Kaku gör vi liksom en jättestor video. Jag tycker att vi tänker nog väldigt lika, men att vi har ändå liksom, vi har tillräckligt olika som synvinklar på allting utan att det liksom lägger käppar i hjulen, utan att man får liksom en mångsidig bild av det samtidigt som vi alltid nästan är på samma sida. Det är intressant när man liksom jobbar med andra utifrån, så är det så otroligt mycket saker som vi aldrig behöver säga till varandra. Om vi har liksom ett innehåll som vi diskuterar så vet vi allihopa ungefär att vad vi menar. Det känns lite som att det som vi var skilt för sig skulle hitta på skulle inte vara lika kul som det som vi kan göra till vi i lag. Liksom. Att det är som att 2 plus 1 var 4 i det här fallet. Ja. Vi är gladeligen under paviljongens tak. Skodamerna i
salen vill jag skaka på sin bak. Höftren rör dem smidigt liksom nye skortin servo. Tisseg att hipsan ljuger, häskova att vara ett pervo. UF ordnar disco och ikväll är det fullt hus. Strobolights in vården med till vardags arbetsljus. Tangan skyltar pojkar med men brudan den får nog. Den kommer hem med oss för vi har 20 hektar skog. Att det mitt förstår att man inte får bjuda med till skryt om märkes jeans och BMW. Det enda som funkar om man vill få hem min flick är att man har brystor och hejman i skick. Och spelas dunka-dunka och krivig rock'n'roll som Toffamo var på dansin fast i version 2.0. UF de har slutat handla svindysprit från Alko. För hedan efter görs brännvinet kostnadsfritt på Talko. I paviljongens bar så säljs det fjolårstripp och kex. Från övra våningen så hörs ett tydligt ljud av skratt. Segitta du är pengakart och anses du som lame. Men berättar du om fösidet går inte du eismen heim. Att det mitt förstår att man inte får bjuda med till skryt om märkes jeans och BMW. Det enda som funkar om man vill få hem min flick är att man har brystor och hejman i skick. Jo, ja, precis så det är. Man ska vara bonde eller skogsägare. För om du har i det men du vet ditt barn. Bli en man så fort du kan. Om du känner du är i en svacko därför en tjockton och bombajackor. Det är så det du hamnar högst på toppen och skaffar bruden i Östervåldsön. Men du kanske är aceman och fundera på nå. Ska man vara på eller spela svår fånga? Men det är inga skillnad bara du har duktigt med brystor och naga häckor. Att det mitt förstår att man inte får bjuda med till skryt om märkes jeans och BMW. Det enda som funkar om man vill få hem min flick är att man har brystor och hejman i skick. Att det mitt förstår att man inte får bjuda med till skryt om märkes jeans och pappos BMW. Det enda som funkar om man vill få hem min flick är att man har brystor och hejman i skick. Alltså oftast så är det någon av oss som säger vad tror ni om det här? Och sedan börjar vi boll idéer och liksom utveckla det så att det blir ganska snabbt allas idé. Och sedan så kan det hända att det ligger en stund och så är vi som så vi får en förfrågan eller vi kommer på en grej. Så är vi som, vad tror ni om vi skulle göra den här idén i det här formatet? Och så utvecklas det så. Det känns som med Kaj har vi alltid kommit oss lite längre än vi har väntat oss. Jag minns första gången vi var på teatern var det som, alltså redan före det också hade vi flera gånger varit som att shit, det här funkar. Och Nu pikar vi. Ja, nu pikar det. Så fick vi vara på teatern 2014 och det var som en tydlig pik. Och sen så breakade vi Svensk Finland som stort och man trodde att men nu går det som in, vad är det här? Att, för folk har ändå sagt åt oss tidigt skede att dialekten kommer ju inte att funka knappt till Vasa alltså. Och så är ju inte fallet. Folk förstår mycket bättre än vad de tror själva också ofta. Pias Productions 06-området. Maxmo, ett ställe med drivet. Här kan du och ska du spendera ett liv. Vi har allting mellan himmel och jorden. Brandkåren, kyrko, en handelsbod och vägen som är bred och fin. Vissa stannar men de flesta kör förbi. Så svänger ni in och sina nice Österbottens West Coast Paradise. Där var fiskkin i diskin aldrig värd. För har vi är i all omvärld. Speciellt sommartid det kommer sin bra. Toke serverat, tulevat maxaman. Så ta chansin, la sommarkransin. Och kom till Gubbholms body på dansin. Då paviljongen är full så är allt på topp. Och är Maxmo själv som bjuder upp. Då du ser tecknin i skyn. Kom till byn, det finns
sinna för sent eller bitti. Kom till city, kom till city. Vilka har pilkarna braksno? Kom till Maxmo, kom till Maxmo. Har du inte varit förr är det dags nu. Kom till Maxmo, kom till Maxmo. Kör ut i skogen, kör långt och länge. Då den ropar hurri, är det dags till sväng. Är det himmelrike du gissar är. Men blinkar du så har du missat. Vi har ett träsk, i skola och mycket mer. Nej, minus skolan, för han la ner. Det finns nagellindor, lador och träsk. Så gröjtin och fishin är fucking fäsk. På påsk, ja då festar vi. På lokalen med korvin och lotteri. För då brinner brasson och vi äter plättan. Brassonan tänds Med EU-blankettan. Hoppa matchen, det är vår högsta punkt. Tid skidar vi och det är jävligt tomt. Bakom knösin, sinin, haparian. Little no fact, jag var laga ian. Tar du sidtecknin i skyn. Kom till byn, kom till byn. Det finns sittna för sent eller bitti. Kom till city, kom till city. För den här byn är byens number one. Kom och san, kom och san. Och till Arvik och Talko är vad vi kan. Kom och san, kom och san. Yeah! Hej Manglöjs. Jag har till gå. Jag håller helt och hållet med. Riksin, Österbottens Route 66. Sväng in mellan Sparlevis för din koffeinfix. I gav in bakom tackarna. Flest kärda hår per capita. Inte så mycket till si, ge vad ge. En åka till det, och till det, och till det. Mycket gamla folk, dem hör i vad jag säger. Nativiteten är låg, vi var knappt na fler. Det var hårda tider, växt upp i fin margin. Lätt på råmjölk, roj i råd, kött i aubergine. Hängen med djur i sidan jag blev född. Puppe het kaninen, det var särt och han död. Per-Erik var duppin, jag hörde på täppan. Tills när vi toa och vägra släppa. En av tjuran råkar sär. Stackars Börje, godan kär. Tar du sidtecknin i skyn. Kom till byn, kom till byn. Det finns inte för sent eller bitti. Kom till city, kom till city. Det är bästa stället på allvis. Kom till Parvis, kom till Parvis. Kör från Börå till Maxmo, Parvis. Kom till Parvis, kom till Parvis. Yeah! Det sker inte, men det var mycket jobb. Det är gangsterliv på en glesbygdsort. Aha. Nu har vi lämnat Bowie, flöj ur Holchin. Du kan ta pojken ur byn, men i byn ur pojken. Så länge vi utmanar oss själva och tar oss an projekt som är nya och för stora och också utmanar publiken lite så tror jag man kommer hålla sig relevant och pigg att hålla på själv. Och så länge folk tycker om det så hoppas jag att det kommer gå. Alltså egentligen så jag börjar fundera på det att det är kanske är att vi ska kunna jobba med det här. Att det liksom är som är, det är vägen som är målet, om man vill säga så. Vamos amigos, kom in och med mig. Viva la fiesta! Nu vet du över vad kulitter ut. Svart i sin och frostig på ruton. Hej, nu ska ske, kom häng med, nu gör vi det. För nu börjar det vara kallt igen och KP-värmaren är din enda vän. Och jag vet vad du vill, jämna som lagar så jag hettar till. För nu så ska vi festa. Gästa min siesta. La handelsliston gumman. För nu så bjar det om. För det är myskväll, baby, laga tacos. Jag är tacokväll, vi äter nachos. Lana fix mig, väl lägg på Netflix, baby. Myskväll med mi corazon. Tacos och tortillas gör att vi inte vill skiljas. Vi äter guacamole fast ständigt jag tål. För jag kan inte säga nej. Bara jag och min senorita äter en bit av chunky fajita. Jag hackar lök, koppar och chippor i vårat kök. Så du skivar och hackar och gör dina tricks. Du heitar i en tacomix och jag
sallad och gurka lägger vi i olika burkar. Jag vet vad du var glad då. Dipp och avokado och wrap inne i mikron på 800 watt. För dig är myspel, baby, laga tacos. Jag är en tacokväll, vi äter nachos. Lana fix mix, baby, lägg på Netflix, baby. Myspel med min corazon. Tacos och tortillas gör att vi inte vill skiljas. Vi äter guacamole fast ständigt jag tåle. För jag kan inte säga nej. Taco, hej. Taco, hej. Hey, fiesta med Gustav! Vad ni visar och pyser och håller på med doko. Är det som ni skulle vara helt loko? Vad gör du nu? Sitter du och pyser på dagar? Jag hör och tror jag har brasier på magen. Sitter i tofflon, stänger våfflon. Alla sidorna är mer under tofflon. Kom ut på fiesta, scream and shout. Sluta siesta, mys, peace out. Myspel, hej gommar och jag. Myspel, vi har kryddat bra. Myspel, Hej nu SKL. M-Y-S-kväll. Myspel, Hej taco pie. myspel, är öl med lime. Myspel, Jag kan inte säga nej. taco, hej! För dig är myspel, baby, laga tacos. Jag är ingen tacokväll, vi äter nachos. Lana fix mix, baby, lägg på Netflix, baby. Myspel med min corazon. Tacos och tortillas gör att vi inte vill skiljas. Och fast den salsan är mild så är själen vild. Och det finns inte nå annat i sig. Taco. Hej! För att hitta någon sorts genomgående tema så känns det som någon skulle borde skriva en grad om vad vi har skrivit för Men var ju någon låtar. som hade skriva, alltså i gymnasiet så var ju en fråga ett år. I studenten, I studentexamen, ja. Och här var ju liksom, vi skulle ju måste läsa ja. Det skulle vara alla. fruktansvärt. Ja, alltså, men då skulle vi ju veta vad vi håller på med. Ja. Det skulle vara skönt. Faktiskt. Men genomgående teman, ja, jag vet inte. Man gräver ju där man står och har stått på något sätt. Att det blir ju mycket Österbotten, landsbygd, små orter, små människor, deras berättelser. Men kontrasterna mellan Helsingfors och Maxmo blir ju liksom tydligare hela tiden. Och det känns som att det kommer nog synas i vårt material i framtiden. En pensallbo på 50 år. Han får och dansa på en klubb igår. Han narrar frun och han nattar barnen. Jag ska få möte, kan ta till månen. Han smet iväg, nu var det fest. Med flanellskjorta och lädervästan. Steg ut taxin och tacka för tjusin. Ikväll ska pappa vara i kadusin. Och han kom in, stod så se omkring och gick fram till en brud, få fabb och bjud. Och hon skådde på han och skratta till. Nå får du om du vill. Och förresten jag heter Daisy, är du någon gå crazy? Yo no, yo no, yeah no. Och Fabbos filis var helt otrolig. Slipsin på huvudet och han stod på bordet. Och Daisy tyckte att det var hot och gott. Tog en 50-plussa i ett belly shot. Och plötsligt så fick han hon placera. Vi gedjon i shape och hon vart konfirmera. Då kom han på nå som gedan hickon. Det var ju Tom och Gunillas flickon. Och han vart stom. Stå och kände sig dom. Men han ångrar inte tills väktaren sa: hej du Bob, du är ganska lej. Tycker
predikar, nu ska ni höta och fam och predikar för fastän ni tycker ni är ung och gärden. Vad vi då vill då för i världen, och dansar ni på i en enda tollo och dricker shottan ur magabollon. Vi drack vi hittar på Gustavsvind, varannan vattentorna i papplin. Vi får på dansen i finastas och bjöd och på lite vardagarna, så den var rimligt och ner. För var det här ett länsmans liv, har man nog tappat då kortens pigg, då var jag grävd i krig. Då var jag hej, men vi minns väl då. Hey yo, no, hey yo, yo, no. Ja, no. Och dagen efter då han vakna upp kom kärngen in med en kaffekopp. Hedorna tröjt och gick möte bra. Jag bjöd in Tom och Gunilla idag. Nej, det är väl läge för Nå, alltså Axel sköter ju det mesta som är ett tråkigt, tänkte jag säga. Alltså det som är liksom, ska vi göra det här, vi måste vara till det klockan, he och he, du måste ta på det, är det. Liksom, är det som, vi lallar på, jag och Kevin, mest jag. Men, Curlingföräldrar. ja, faktiskt, vi har det sopar. Så det är fram. Ja, men det är liksom din roll. Du gör det bra också. Tack. Kevin är ju väldigt absolut klippa när det kommer till låtskrivas med att mejsla ut ackordföljder och hitmelodier och allt det otroligt viktigt är. Och också som allt i allo att han har koll på allt som tekniskt och också arbetsmoral, tänker jag. Ja. Att det liksom, om jag sitter och så det här var ju värdelöst det. Så jag kan säga, jag skriver en vers och jag reid. Och så är vi liksom 2 steg före. ja. Så det. Ja, och det är ju inte bara på grund av hans långa ben, utan också mentalt. Och Jakob är ju liksom idésprutan och alltså om jag skulle liksom skriva en bok så skulle jag vilja ha Jakob som redaktör. För han är så jättebra att det liksom skiljer ut en bra idé. Och här liksom kommer så jättetydligt fram just det att sålla sig. Och här liksom lyfta materialet oerhört och är som oerhört viktigt i det vi håller på med. Den här stora drömmen har ju varit den här musikalen. Och det är ju så kul att det är på gång nu. Och efter det så är det ju liksom tomhet. Jag vet inte, då måste vi hitta på något nytt igen. Och jag brukar ta typ 2-3 veckor så har vi någonting nytt. Jag kommer nog till klarningar snart, men just nu är man så inne i den här att vi får göra den här musikalgrejen känns som grymt bra. Sedan så kanske nästa mål är att göra en till musikal och göra större och bättre. Allt. Gråa lador, gula fält. He enda jag en gång har känt. Gårdan röd och knutan vit. He enda jag en gång har sitt. Och jag vet att inte låter så bedrövligt. Och jag vet att jag har allt som är behövligt. Men fast jag vet allt är det, så har jag inte något att jämföra med. Det här är mitt hem, det här är min by. Jag ska inte byta mot en ny. Jag känner all fösin
och bakan ett knusin är det bara massa sly. Jag har drömt om ett ställ där man får vara sig själv och inte måste klä sig i flanell. Ett paradis där man får väg mellan mer än till sticksockor, LO-stycken älg. Ja, inom mig där har väckts ett hopp om ett liv med mer än bara päror och kalops. Det här är mitt hem, det här är min by. Jag stod ett bytan mot en ny, men jag har sitt all fösin och bakan ett knusin finns det mer än bara sly. Det finns öppna landskap och oändliga hav utan talko och utan krav, där inte allt handlar om blåbärin, där jag skopas in. Det här är mitt häng, det här är min by. Jag stod ett bytan mot en ny, men jag har sitt all fösin och bakan ett knusin finns det mer än bara sly. Det finns någon som drar och någonting som håller mig kvar. Jag skulle kunna fly. Nu vet jag vad jag måste göra. Ja, men det känns inte som att det är en kaj-grej för alla vi har lagt vår hand på, det vi jobbar med. Att för det så är det liksom bara working title, att det känns som att det är som ett färdigt. Men sedan då vi allihop har gjort det så kan vi säga, nu är det klart. Liksom. Vintermörkret hade lagt sig som en slöj över bygden. Kylon beit sig in genom märg och ben och månljuset bara glimma i svartisen. Brodrins beslut om att hitta lägg på vinterringan kom att stå vår vardagshjälte dyrt. Nissan bromsar, Nissan bromsar. Få ner i ditt tje och stanna, kom inte se upp, förbanna. Ringd åt bärgningsställe, men all hade tagit kväll dö i ditt tje stanna. Då ringde han istället åt mig. Kan du kom hit med bil och dra? Nu, då kan jag dra. Bra mer än någon. Jag sa förstå.
Jakob håller fredagsbastun helig. Mycket helig. Vi slutar alltid tidigt på grund av hans bastu. Det är viktigare än allt annat.